grenade. Fuck counselors. Yep, there. Wormhole, desecrate the horde, teleport. Har du fören på den här killen här nere eller? Ja, han är... Ja, de sitter nu men... Jag bara så du har koll på han. Mm. Så. Där hoppar han in. Jag sticker upp till back. Ja, ta dem. Ganska nära. Ja, det är lugnt. Jag har de här andra idioterna. Helt enkelt jobbigt. Mm. Jag ska tema honom nästa. Zombies vi talade då. Ja. Skit i dem. Och vi hoppas. Ja då. Kan börja gå det. Gå neråt lite så har du pålen här. Mm, det är det. De här eldpuckarna som ligger nu. Vad du? Det ligger såna eldpuckar nu för att öppna. Mm. Upp eller ner? Ingen aning. Jag kollar. Vi kan nog gå ner. Ja. Det är bra. Tack. Oh, där var det. Men då.
Inte i huvudet, Minion är jävla. Vart då, nära dig? Ja, tror att han är borta nu. Tack. Tack igen. Dra. Ljus. Spyr, jag tar det. Ja. Frågar ni om? Ja, vi borde kunna gå upp här. Ja, det är nog inte fel väg nu. Kolla, det är en jävla återhämtning. Min ljus som den gick runt skit igen. Tack, här nere. Jag drar ner hit. Mm. Och vi... Hur smugs vi nu igenom eller... Någonting i värsta fall. Står här nu. Ser du mig? Ja. Varför har inte alla öskare? Kan inte någon ha någon? Ja, nu kyling i här känns det. Ja, va. Har man inte börjat jäla så det är ju verkligen låst ändå. Mm. Tack igen där nere. Yes, försök komma ner. Minions, nej. Rätt efter Pat Archer Minion. Lägger ut grönt kladd. Han har i alla fall anifierat, men... Ja, nu vet jag. Ja. 20 pet hopp. Farorna kommer ner. Var det? Nej. Okej. Samma spot.
30 något. 98 så så. Det är bara om man vill ha det i början eller slutet. Slutet är ju bättre, men... Det är bättre det för skit som kommer. Okej. Okay. Så måla. Den är väl av det? Vänta lite, eller? Ja. Lite solen kvar på pool. Här har vi. Han måste skansa. Det är lugnt. User joined your channel. Går det? Verkar gå bra. Nu inkställer jag det som är fett alldeles sen, men... 50 eller? Ja, i färgen jag bor nog och lack. Kan du droppa off Keo? Jag ska bara ta en där och lägga en på. Då har vi channeling. Snackar som någon tar bort dem. Ja, det gör inget, men då får de gärna resetta det. Ja, sånt. De tar bort filen sen. Vi snackar om det. Äntligen. Säker på en huvud. Jag tycker det är... Det är slut, men... Ja. Han får inte gör mycket användning av kärnling med multishot faktiskt. Nej. Inte som klösten där. Kommer runt. Nice. Oh, snyggt.